Hej. Ska vi gå ut? Ja. Ska vi gå ut och flyga? Kan ni följa med? Så. Kan du komma? Hej. Så, duktig tjej. Kan ni komma då? Så ja, duktig. Kom upp. Så ja, duktig tjej. Då. Så. Får jag med? Så. Ja. Vad skön dag idag. Hej! Hej! Hej, Biddy! Ja, hur är det då? Är det tryggt? Ja, gott. Oj. Långt där borta ser vi en havsörn nu som flyger. Och de har upptäckt den. Men den flyger borta. Ja, då. Ja. Oj, vad fina vingar. Oj, det kan. Oj, då. Är det busy då? Ja, oj, oj, så busy. Oj, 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 oj. Ja, det är busy då, Svea. Ja. Så, sätt dig där. Ja, hej. Jo, hur är det? Jo, det är bra. Hur är det själv? Oh, hjälp. Hej! Hur är det då? Ja, det är bra. Mm. Är det roligt, Svea? Ja, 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 ja. Vi tog den en sväng. Jag bara kolla vad vi var så. Om ja. Mm. Ja. Hej.
Anna! Det är inte solen nu. Det går bra. Hej på er. Vad gör ni? Är ni busiga idag? Ja. Ja. Det är grannen, är det? Det är grannen som kommer. Jo. Det är svårt att uppskatta, men jag ska tippa flaggorna där i macken. Ja. Ja, jo. Jo, de var där och...